Välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. Idag är det lördag, klockan är typ 5 eller 6 någonting. Och alltså det är skitvarmt idag, det är typ 30 grader ute. Jag har precis varit och ridit i Athena, höll på att dö i värmen. Tanken var att jag och Frida ska rida galoppintervaller, men jag orkar inte det just nu, det är för varmt och nu ska Bonnie kissa. Hästarna har fått stå inne en stund i alla fall för att svalkas lite. Alltså Millan, snälla. Okej, det vi ska göra, Frida är här. Hon kom hit alldeles nyss med Sims och Hilmer. Men de har hunnit vara ute i hagen en liten stund så att hon försöker fånga in dem just nu. Ja. Vi ska åka och bada med Frank IG och Hilmer. Alltså Guds gåvor är det vi ska bada med. Sen ska vi rida ut. Millan ska vila idag, jag ska rida Bonnie. Men först ska vi bada med Frank och Hilmer. Så då ska vi köra dem i Fridas transport. Men innan vi gör det, jag måste bara visa vad jag har åstadkommit. Kolla här. Alltså ursäkta att det är lite kaos här runt omkring. Jag håller på och städar stallet. Men liksom, ja, vi får ta en del i taget. Ja. Den här hyllan har varit en ful träfärg innan. Och så har den stått för det här fula märket som är på väggen. Det var efter att det satt en liten vägg där innan. Så att jag ska måla över det. Den här hyllan då målade jag svart igår och jag är ingen målare så att det var väl kanske inte det vackraste jag har skådat, men alltså på håll så ser det fint ut och knapparna till och med sprayade i guld och sånt, så att ja. Nej men allvarligt, det är för att i min sakerna ska bo fint. Ser ni? Känns inte detta bra i själen när man ser det så här runt. Men vad fint ni står, Frank, du står i halva boxen. Du ska inte gå fram lite så vi kan stänga dörren. Nej. Oj. Och Hilmer sitter fast i en. Och fäller lite, eller? Ja. Men, ja, Hilmer, du är ju till exempel avfärd. Sims, du får stå inne då. Men vi ska nog ta in en kompis till dig för du gillar ju inte att vara inne själv. Men Francie, så kratsar dina hovar. Och borstar dig lite. Sen är du avfärd. Ja, men du, Sanna. Ja, Frank. Jag måste ha flugspray. Okej. Okay. Jag försvinner ju i vattnet. Just det! Smart, Frida. Skit i flugspray då. Men... Frida, vad gör Pony? Jag vet inte, hon är törstig. Nej. Är det Franks hink du leker med? Ja. Jag har med mig såna här flugor. Ska du stå och bara titta på eller ska du göra någonting åt situationen? Men det ser ut som att han har en idé. Jag tror inte att han har en idé. Det ser ut som att han har en idé. Okej, okay. Tyckte inte jag, men ja. Men ska vi ta med någonting? Nej, jag tänkte så här, ska vi ta med någonting av vatten när de blir törstiga? Men då ska vi fan bada i en sjö. Men jag har med det jag köpte idag. Flug som vi kan ta på när de är blöta. Ja. Alltså Frida försöker alltså gå med båda hästarna nu. Det är ju bara att Frank ska ju äta överallt. Och nu är det Frank som går med Frida. Men jag har då med lite saker. Jag har med gamla gympadojor. För jag hatar att gå på botten av sjöar och sånt. Så att vi ska ha skor på oss när vi badar. För att det är bra att ha skor på sig när man badar med hästarna. I och för sig kanske inte gympa doja hjälper så jättemycket om man blir trampad egentligen, men det kanske är lite bättre än barfota. Frank! Flugspray! Ta på efter vi har badat. Sen är det ett stort problem jag har. Jag behöver gå på toa. Men jag har på mig baddräkt här under. Ni kan ju förstå själva hur jobbigt det kommer bli att behöva gå på toa. Hela hästen måste sitta på plats. Okay. Ja, mysigt, för då åker jag Hilmers transport idag. Ja. Hallå, finisar. Hej. Då åker vi. Fanns det mat här i, Frank? Wow.
är framme. Vi ska byta grimmor på er. Du får bada i den här grimma, Frank. Det är din badgrimma. Okej? Okay? Så, Frasse. Ska vi gå och bada? Ska du bada med de andra människorna, Frank? Eller ska vi bada i skogen själva? Du gillar ju att simma runt bland människor du inte känner och visa upp dig. Jag ska på fanträff. Nej, du ska inte på fanträff, Frank. Ja, det här var lite vågat också av mig. Att tro att jag ska leda honom bort utan kedja. Det är inte så att han springer iväg någonstans, men han är väldigt hungrig. Nej men alltså, Hilmer, för fan. Oh my god, vad söt. Frank, det är också lite hundar och sånt nu när vi ska bada, så att du vet det. Du, Frank Gigi. Älskling, det var ju inte äta vi skulle göra nu. Frank, snälla. Kom. Alltså, borta på den lite större badplatsen så var det ganska mycket människor. Så att vi tänker att vi går i här och badar lite. Men... Frank vill ju även gå och bada med de andra människorna sen. Och gå i med skor i vattnet. Men det är ännu äckligare att gå på botten. Så. Nej! Du går inte bara. Nu får du bada med båten här. Frida upp och går! Pinnar där, jag kan inte bada med dem. Nej, alltså, jag tycker det är jätteäckligt. Kolla, folk där, så vi kan inte bada. Det är pinnar på botten. Men då får vi gå och bada på badplatsen med de andra, Frida, för att jag spyr. Jag borde klara dig. Nej, men Frida, jag är jätterädd för pinnar på botten. Är det inga pinnar där ute? Jag tror att du ljuger. Men vad fint mitt hår är när jag inte blött hela håret utan bara topparna så här. Jättefint. Vi badade ju först då lite i skogen. Sen gick vi till det andra stället. Där det var några hundar och sånt. Och badade bara lite grann. Men alltså Frank tyckte att det var så där kul idag. Alltså Hilmer är jätteglad. Det vi inte fick på film var ju när Frida var ute och simmade med Hilmer. Och... sen kör Hilmer räsa tillbaka för att Frida bara åker efter i grimskaftet liksom. Då fick vi tyvärr inte det på film för att vi hade inte med oss kameran när vi var ner och badade sista gången. Men ja, Frank har varit snäll och duktig. Han har ju dratt mig efter sig några gånger i vattnet. Ja, men det gör ingenting för oss. Jag vill inte bada med kedja på honom liksom, det blir inte kul. Nej, alltså han vill ju inte ha kedja när han badar. Så att, ja, det får ju vara så. Men jag tänker att jag ska avsluta vloggen i alla fall. Så att jag har ju för en gång lyckats med en kort vlogg. Det har nog aldrig hänt innan.
Men tack för att ni kollade och glöm inte att följa mig på Instagram, Frank på Instagram och Hilmer på Instagram. Och prenumerera så ses vi nästa video. Hejdå!